Hej alla glada ekonomistudenter. Jag tänkte att vi här skulle titta på ett exempel med bokföring av ingående moms. Och det man först bör tänka på det är att momsen följer alltid med varan. Så när vi köper in något till företaget, en tjänst eller en vara, så kommer det således att bli ingående moms. Om ni fortfarande är osäkra på när det blir ingående moms och utgående moms, när det blir skuld till staten och när det inte blir en skuld till staten utan man ska ha pengar tillbaka, så är mitt tips till er att ni tittar på filmen Moms, hur tänker jag när jag bokför? Då kommer ni bli klarare på detta. Men här tänkte jag att vi nu skulle fokusera på ett exempel på hur man bokför ingående moms. Och om vi då tar ett företag och så säger vi att företaget köper in varor på kredit för 10 000 kronor inklusive moms. Vilka konto kommer då att behövas? Jo, vi kommer ju behöva varuinköp. 40-10 varuinköp. Det är viktigt att ni slår upp kontonummerna, att ni får rätt kontonummer. Ni har baskontoplanen längst bak i er övningsbok på insidan av pärmen. Det är bara att titta där. Ni kommer också att behöva kontot 2640 ingående moms när ni bokför detta. Och så behöver ni ytterligare ett konto. Och det kontot är leverantörsskulder. Och detta för att ni har ju köpt någonting på kredit. Ni köper nu och ni betalar sen. Och då innebär det att från det man köper till man betalar så kommer man ju ha en skuld till de man har köpt av, det vill säga leverantören. Och den skulden kommer finnas till man faktiskt har betalt varorna i bokföringen. Vad som också kan vara bra att ha, det är vår lilla sån här kom ihåg som jag har skrivit flera gånger i mina tidigare filmer när jag har bokfört. När de olika kontoklasserna ökar och minskar, om det är debet eller kredit. Om du inte redan har lärt dig denna utan och innantill så är det dags att göra det, för det blir så mycket lättare. Och det är också orsaken till att du ska veta kontonummerna. För här talar man ju om för kontoklass 1, 2, 3 och 4 vad det ökar och minskar i debet eller kredit. Så då ska vi börja bokföra den här inköpet av varor på kredit. Och vi vet ju om att vi kommer att bli skyldiga leverantören hela summan. De kommer ju vilja ha betalt både för varorna vi köper och för momsen vi köper. Och leverantörsskulder är ett klass 2-konto som ökar i kredit. Alltså, vi blir skyldiga 10 000 till leverantörerna och det ska stå i kredit när vi bokför. För att veta hur mycket av de här 10 000 som är varuinköp och hur mycket av dem som är moms så måste vi beräkna det. Och då börjar vi med att räkna ut vad momsen är. Och när du har inklusive moms så innebär det att det är 20% av beloppet. Så 10 000 kronor gånger 0,2 är lika med 2 000 kronor. Så momsen är alltså 2 000 kronor. Och vad är då varuinköpet? Jo, det är 10 000 minus momsen, det vill säga de 2 000, 8 000 kronor. Varuinköp kommer att öka 40-10 och klass 4 ökar i debet. Det vill säga ju mer varor vi köper in ju mer ökar varuinköpen för företaget. Och det ska därför bokföras i debet. Momsen, den ingående momsen, ska också bokföras i debet. Och det gör vi i klass 2640 eller i kontonummer 2640 och klass 2. Och då ser ni med en gång att i klass 2 så minskar skulden i debet och den ökar i kredit. Och det innebär att ni har ingående moms kommer vår momsskuld till staten att minska. Och när vi sen momsredovisar så vill vi ha dessa tillbaka. Igen, titta på filmen. Om ni inte är säker på det med den här gällande moms, hur tänker jag när jag bokför? Om ni fortfarande funderar på när momsskulden ökar respektive minskar. Så här kommer alltså bokföringen att se ut. Leverantörsskulder, varuinköp och ingående moms. Tyckte ni det här hjälpte er så tryck gärna tummen upp. Lycka till!